står i dalen i Hermigua med palmer omkring. Tränker törsten hos Mariela, vill ej få solsting. När jag filmar säger norska guiden att han Fredrik står där under bananplanterna i backen, El Curato han är. Jag ser myskankor som strövar, vill äta någonting. Ner vid dammen honan ruvar, ett bo i ett hägn. Solen skiner och på min semester har jag det bara bra. Vinden viner men här nere i dalen finns det lä idag. Ett mäss från Gomera. Ifrån Los Cristianos for jag med en båt i morse. Och med en buss förstås så rullade vi fram över Krönolings krokiger väg. På denna lilla ö så blir man ju snart ganska så varse att det är upp och det är ner, vartenda håll man ser. Blåa stolar på en hel veranda med en iste i hand, och en macka ost med lite sallad smakar smaskens ibland. Ett mäss från magiskt land. Ifrån Los Cristianos for jag med en båt i morse, och med en buss förstås så rullade vi fram över Krönolings krokiger väg. På denna lilla ö så blir man ju snart ganska så varse att det är upp och det är ner, vartenda håll man ser. Ifrån Los Cristianos for jag med en båt i morse, och med en buss förstås så rullade vi fram över Krönolings krokiger väg. På denna lilla ö så blir man ju snart ganska så varse att det är upp och det är ner, vartenda håll man ser.